ska det väl stå den första, eller? Ja, vad ska ni börja med för något? Ska ni börja med texten eller datumen, kommer ni ihåg? Texten. Börja med datumen. Lägg dem i rätt ordning och sen funderar ni texten vilken ordning det händer. Vad är det här? 19, 13, 22. Karin. En lapp är borta. Men har hon skrivit dagbok alla dagar? Eller har hon skrivit några dagar? Ah, just det. Just och sen 18 oktober blir det då. Ja, och sen så tar man då 19 och 22. Mm. 23, 24, 25. Ja, då har ni alla datum. Då gäller det att läsa alla de här texterna och matcha dem till rätt dag. Vilken är det som kommer först av texterna? Vad händer först? Den här. Du har den redan där, Thea. Då lägger du den överst tillsammans med den. Så får ni leta. Vad är nästa? Är Emil, är du med på att det där var först? Klockan 12. Ja, det är då får ni leta efter det som hände efter det, alltså 11 oktober. I morse vaknade jag. Ja, det borde vara den här. Nej, det var på båten. Nej, det här tror jag är sist. Ja, här åkte de tåg hela natten. Vad hände sen då, den 12 oktober? Jag tror att det var den här. Jag träffade en flicka som är lika gammal som jag. Gjorde hon det här när hon var i Göteborg? Nej, det var på båten. Nej, det står det. De skulle också flytta till Amerika. Ja. Så jag tror att det var på båten ändå. Mm. För att efter det står det att de stod på däck. Just